Känns det inför matchen? Känns alltid bra att möta Hamming. Det brukar gå bra. Men ny match, nya möjligheter, bollen är rund. Men det är alltid den ultimata... Liksom att känslan finns att vad händer om han vinner liksom. Alltså vad händer? Nu ska Madde förklara varför jag har legat sömnlös i natt. Jag svär på min mamma, jag har sovit 5-6 timmar. Jag vaknar helt irriterad, du kan förklara varför. Så igår står vi och kollar på Appelgren Kaje mot Oskar Andersson och Filip Ivarsson. Men det här var också... Filip Ivarsson och Oskar Andersson vinner första set. Madde säger helt utan att tänka, hon kollar på mig och bara: vad sjukt om Kaje och Appelgren förlorar. För då finns det ingen som kan ta Stjärn och Bonfri i helgen. Men jag möter Stjärn idag, Bonfri idag. Tack Madde. Det är dags. Dag två, Bamoe. Okej, Medi. Jag värmer upp, hittar lugnet. Och du hittar Victor och Pierre och kollar vad fan deras taktik är. Varför ska jag hitta dem? Du ska infiltrera. Infiltrator. Nej. Den är öppen. Nu ska vi göra klart här. När han kommer från matchen sen så ska han få en sån. Det blev en skada på våran bana nu. Så tror du blir uppgivet. Jag vet inte om jag behöver din läkarhjälp. Va? Det var dit jag ville komma. Nej, jag vet inte. Ja, gör dig redo för match. Det kan vara match om en kvart. Gör det bara redo. Du har kissat. Välkomna till vår matchuppladdning. Det är så här vi jobbar. Fan, ni fick kriga igång, gubbar. Kul! Ja, ni fick första. Ni spelar bra första. Olle var glödhet. Ja, han spelar bra. Ja. Kul att se att han... Askens tuschar i början. Ja, han är en sån lekstuga med Pierre i klassen. Ja. Det var helt sjukt. Det är mycket jämna matcher i år ändå. Ja. 32-lottning kanske inte var så dumt. Men han kissar. Nej, men det var en för sig nu i vårt lag. Vi ses i buren. En sån här halv kan man ju springa runt och leta efter andra en kvart. Pierre! Här ser du två olika typer av uppvärmning. Det är skärm och vad. Eller så är det mer dynamisk rörelse här. Vilka var det ni hade idag? Andra delen av Go. Just det. Vi ses, Oskar. Holm! Den där har du förpestat. Jag funderar på nummer två, alltså... Nej, ställ dig i kön. This was locker room talk. Släpp! Ja, men vi kan kissa samtidigt, då. Va? Du på riktigt? Du sa att det var content. Här, men jag har tvingat oss. Är det ens lagligt att mygga toalettbesök, eller? Han sa, jag lägger inte ut det, jag lovar. Det blir mycket naket där inne nu. Nu ryker han, Eddie. Nu är du färdiglekt. Men ska vi inte säga någonting om matchen? Okay. Det är väl det, alltså jag har bajat liksom med den. Ja. Är det det, vad är det du vill där? Men, hur känns det inför matchen? Det känns alltid bra att möta Hamming. Det brukar gå bra. Men ny match, nya möjligheter, bollen är rund. Men det är alltid den ultimata...
liksom att känslan finns att vad händer om han vinner liksom. Den rädslan lever man ju med liksom, när man anmäler sig till tävlingar. Det kommer vara liksom livet före och livet efter. Men sen ofta en bit in i matchen syns man att det är, ja, det är ganska tryggt ändå. Vi får se. Heja heja. Lycka till. Tack. Övrig i alla reglerna att vi ska försöka oss till som kan. Nej, det är tåget har gått. Svart. Rött. Servar. Serv, retur och sida. 5 minuter från dig till här. Lycka till. Tack. Vamp. Kan vi få in, vi behöver inte få in nya. Det räcker med en. Om vi är överens. Vi kan få in några bollar in eller något sånt där. Ja men den här som var här innan. Så här är det. Ja, men ni får byta ut alla tre om ni vill, om alla vill göra det. Skiter ni kommer inte hitta någon liknande boll som har spelat med 1-1 liknande. Det kommer att hitta. Så antingen tre nya eller så spelar de ni har. Vadå, vi klar. Kan inte hitta det, bestämmer väl. Nej. Det måste finnas 100 bollar där. Vi kan gå hem. Jag förstår inte hur otydlig jag är. Så vi har nya. Ska vi ta nya? Nya eller inte? Vi tar nya. Vi slår något med dem. Alltså, du går ja, men det kan du väl slå in några mot väggen eller så där. Så en till för då. Thank you.
folk är du kissnödig för jag har en mygga i fickan. Vi har gjort nummer 2 så ska vi göra nummer 1 också eller? Ja. Ja, vad säger ni efter matchen? Han vill spela bra. Någonting att säga. Nej men det satt hårt inne, det var svårt. Jag tyckte de spelade väldigt bra. Och ja, men hitta bättre rytm än vad vi gjorde. Så det var klurigt. Det var, jag tyckte vi kände oss aldrig riktigt bekväma. Det tror jag inte. Tänkte det skulle vara bättre än igår, men det var samma. Det är så svårt, vi känner inte att vi kan göra så mycket skada här inne. Det blir lite, det blir... Framförallt har vi svårt i försvaret tycker jag. Så, både och. Nej men vi blir lite puttiga, vi blir ju liksom... ta bort alternativ som är annars självklara liksom. Och gå inte för våra smasha någonting och... Så vi blir lite försiktiga i allt och... Det är svårt. Samtidigt, vi har haft, alltså, både idag och igår har vi haft dåligast, alltså knäppiga starter. Ja. Här hade vi hade ett 0-40 gamet. Ja. Tar man det så tror jag det blir lite annorlunda match också. Ja. Men de spelar bättre än vad vi tänkte att de skulle göra. Det låter som att vi har förlorat. Nej men det var ju... Vad kul att vinna. Ja. Nej men det... De spelar bättre. Ja, de har... Ja, så är det. Nära skjuter inte ens en häst. Hami, vann du? Stoppar vi ut för den här gången då? Woo! Säsongen är igång. Fuck you, för att ni kollar. Fuck you, om ni inte följer.